Du behöver ändra på färgen på ljusheten. Så det kanske mest kännbara är ljusstyrka kontrast, eftersom det har funnits på TVn i alla tider. Då vi behandlar bilder är det inte det bästa sättet, utan då bör vi helst använda oss av nivåer, levels. Levels visar i ett histogram mängden av olika färgpunkter. Här ser vi att det finns en större mängd ljusa än mörka. Det finns tre olika ställen där vi kan göra justeringar. Vi kan bestämma vad är det mörkaste området, var börjar det? Alltså sätter vi den där mörkdagarpunkten här, så kommer så här stor del av alla färgpunkter att bli totalt svarta. Och det vill vi inte. Och motsvarande kan vi bestämma att nu är ungefär hälften av alla bildpunkter totalt vita, eftersom det finns på den här sidan av vitpunkten. Bästa resultat får vi att vi först testar den här grå punkten. Vad borde vara mittenvärde? Oberoende hurdana typer av bilder du vill justera ljusheten på, så utgå alltid från nivåer och börja med att testa om det räcker med att flytta på gråpunkten eller gammapunkten.